Förra genomgången då kollade vi lite grann på hur man kan lösa exponentialekvationer med hjälp av att rita upp funktionen och sedan läsa av. Nu ska vi kolla lite grann på hur man kan lösa dem utan att rita upp. Vi ska även rita lite grann också. Så vi ska se hur det ser ut här. Vi har lös ekvationen 10 upphöjt x är lika med någonting, b, alltså någon siffra. Det är sådana vi ska kolla på nu. Så vi har enkla och vi har lite svårare. Så till exempel har vi 10 upphöjt till x är lika med 1000. Då kan vi ju bara fundera på det där 1000. Kan vi skriva det som 10 upphöjt till någonting? Jo, vi kan ju skriva det som 10 upphöjt till 3. För 10 gånger 10 gånger 10, det är ju 1000. 10 gånger 10 gånger 10. Är 1000. Så då kan vi lösa den här ekvationen genom att säga att ja, men x måste ju vara 3 där. 10 upphöjt till 3 är 1000. Då kallas ju det här talet, det som är där uppe, det kallas för logaritm. Det vill säga vilket tal ska man ta 10 upphöjt till för att få ett annat tal? Så vi kan alltså säga så här att 3, det är logaritmen och det skriver man LOG eller LG, LG 1000. Och nu här förmodligen är det mest förvirrande av allt på hela kursen skulle jag tro, svårast att förstå i alla fall. Men vi ska ta oss igenom det här. Okej, så den här kunde man se att det skulle bli 3. För 10 gånger 10 gånger 10 blir 1000. Alltså 10 upphöjt till 3 är lika med 1000. Vi ska också kolla på och rita upp igen. Vi ritar upp 10 upphöjt till x, den funktionen. Och den ska bli 1000. Så då ser det ut så här. Ja, men vi ser ju inga 1000 här så vi måste ju trycka ihop den massor. Så vi kommer till 1000. Så här kan vi läsa av, okej, det skulle bli 1000. Ja, men det är ju 3. Då skulle man ju kunna skriva som vanligt y är lika med 1000. Och så hittar vi skärning. F och g. Ja, det blir 3. Alternativt att vi skriver lös. Vad skulle vi lösa? Jo, 10 upphöjt till x. Lika med 1000. Och då blev det 3. Så vi kan ju fortfarande använda algebra och rita upp och sådär. Om vi vill. Okej, tillbaka. Nästa. 10 upphöjt till 6. Nej, 10 upphöjt till x är lika med 6. Okej, vi kollar igen. Hur blir det då då? Vi tar bort de här grejerna. 10 upphöjt till x lika med 6. Ja, nu vart det ju svårare att se. Nu måste vi nog upp utan lite grann. Här borde vi kunna se ungefär. Det borde bli mindre än 1 i alla fall. Så om vi skriver y är lika med 6. Skärning. Då har vi 0,78 ungefär. Okej. 0,78. Skriver det x ungefär 0,78. Då kan man ju testa att skriva 10 upphöjt till 0,78. Blir det ungefär 6? För att kontrollera svaret. 10 upphöjt till 0,78. Ja, bra, precis 6. Så det stämmer ju. Alternativt lös funktionen. Lös 10 upphöjt till x är lika med 6. Kan vi också göra. Men om man vill räkna fram det här då. Går det? Ja, det gör det. Därför att om jag ska hitta 10 upphöjt till någonting ska bli 6. Då, om jag ska hitta där x:et.
Då är det samma sak som logaritmen för 6. Så där upphöjda, det kallas för logaritmen för det där talet som det ska bli. Och där kan man inte i huvudet. Så då får man skriva det här. Om vi går på fx så finns det en log 10 här och det är den vi använder. Om vi skriver log 10. Men vi får 0,78. Så det här är ingenting man kan utan till. Utan man behöver ju en räknare för det. Och om man nu ska skriva det så här. Så brukar man skriva formeln så här. Att om y är lika med 10 upphöjt till x. Så innebär det. Nu är det en ekvivalens här, det vill säga gäller åt båda håll. Då betyder det att x är lika med logaritmen för y. Det vill säga det tal där uppe som ska stå där uppe, det är logaritmen för det talet som står till vänster. Okej, så om vi ska räkna fram det här. Nu tar vi inte fram någon kurva eller så, utan vi försöker räkna fram 10 upphöjt till x lika med 123. Och så tänker vi oss det här som är här uppe. Okej, om man ska ta reda på x, då skulle man alltså ta logaritmen för det som står ensamt. Alltså LG 123. Och det kan man ju inte i huvudet, så vi måste ju slå det. Vi skriver, så kolla vad som händer om jag skriver log. Ja, log är också bra. Om jag skriver log 123, borde jag få rätt. Så ungefär 2,1. Ungefär 2,1. Så stämmer det då att 10 upphöjt till 2,1 blir 123. Ja. Upphöjt i 2,1. Ja, lite större, men det är avrundat här. Det är därför. Så det stämmer ju. Så då har vi någon slags formel för det här. Den här är superviktig att ha koll på. Finns på formelbladet också. Där har jag klistrat in den därifrån. 10 upphöjt till x är lika med log y. Ibland skriver man log och ibland skriver man lg. Det är lite olika. Lös 10 upphöjt till x är lika med 17. Ja, men då har vi ju kommit fram till att vad gjorde vi nu då? Nu ritar vi inte utan vi räknar. X är samma sak som log 17. Det innebär att x blir ungefär. Och vi kan ju komma fram till vad det blir att okay, 17. 10 upphöjt till 1 är ju 10. Och den ska bli 17 så det blir 1, någonting. För 10 upphöjt till 2 är 100. Så vi testar. Log. Då. 1,23. x är lika med 0,23. Okej, då vet vi att vi ska ta log 0,23 för att få fram xet. Och då behöver vi kolla ungefär hur mycket det blir. Men det är den här en gång. Vad så har vi nu? 0,23. Allvarligt. Minus 0,64 säger vi.
Och varför blir det minus då? Jo, därför att om vi tänker oss så här, 10 upphöjt till 1 blir 10. 10 upphöjt till 0, allting upphöjt till 0 blir 1. Så 10 upphöjt till 0 är 1. Och där är mindre än 1, då borde det bli minus. Så minus 0,64. Okej, en sista. 10 upphöjt till 3x är lika med 216. Jaha, vad händer då då? Ja, för att få det som står där uppe. Och det är inte x utan det är 3x. Så skulle vi ta log siffran som står själv, 216. Det betyder att 3x är ungefär, för nu måste vi slå det. Ungefär 2,33. Men vi skulle lösa ekvation så vi skulle få fram x. Det betyder att 3x 2,33 måste vi dela med 3 på båda sidor. Så x blir då ungefär 0,78. Så, det var lite grann om hur man använder logaritmer för att lösa exponentialekvationer, det vill säga när det är upp 10 upphöjt till tal.